Jag har idag tänker vi till Danmarks hotell. Här har vi lite grejer. Vi har fått prata om det. Det är faktiskt. De kan gå till båten och så. Så förlåt för att ljuden är. Här kan jag se lite mer. Här så vi går till hissen just nu. Och åker lite till receptionen. Är det trappar där borta eller? Jag kommer aldrig komma någon hiss här. Helt fullt. Är det trappar där borta? Det är någon stort, det är någon trappa där. Ja, det är ju det. Jag går inte på ner, men det finns ingen trappa längre. Nej, men det är inte. Hallå? Jag går nu. Kommer det snart eller? Lämnar upp och sinne ibland. Ja. Mata med. Och läsa vad det är för minna. Jag har sagt det. Ja. Det var allt för att dela. Så vi ses i videon. Hej då.